Anna Brolin är helt klart en av TV4:s allra största och mest populära programledare. Stjärnan hanterar intervjuerna och nyhetsförmedlingen i Efter fem med bravur, liksom dramatiken i realityprogram som Biggest Loser och Farmen. Utanför TV-rutan har Anna Brolin nyligen njutit av solen på lite varmare breddgrader. I sociala medier berättar stjärnan att hon tillbringat ett par dagar i Grekland tillsammans med sina två söner. Och Anna hade dessutom med sig ytterligare ett härligt resesällskap, nämligen sin mamma, som hon nu hyllar stort. Brolin berättar på Instagram att hon är nyligen hemkommen efter resan och berättar om sina upplevelser. Tre generationer på grekisk mytologiresa. Idé myntad av åttaåringen som är vårt levande uppslagsverk, skriver Anna Brolin på Instagram tillsammans med en bild på resegänget. När man börjar landa hemma och inser att man faktiskt fått vara med om detta. Inget slår att uppleva nya platser genom sina barns ögon, skriver hon på Instagram där hon också tackar tv-profilen Alexandra Pascalido, vars föräldrar har grekisk bakgrund, för härliga resetips till landet som gränsar till Medelhavet i söder. Anna Brolin passar också på att rikta ett särskilt tack till sin mamma Agneta. Tack mamma för att du pallade det höga tempot, skriver Anna Brolin. På Instagram fylls nu TV4-stjärnans kommentarsfält med hurrarop. Härligt att se er, skriver en följare i ett svar till Brolins Instagram-inlägg. Underbara bilder, skriver en annan, fina bilder och vilket väder, skriver en tredje. Flera tittare skriver också att de hoppas få se Brolin åter i rutan snart. Kom tillbaka till TV, du är bäst, skriver en följare till TV4-stjärnan.